Lektion 1. Moderna innovationer. Det skulle dock inte vara ett jäkla dragigt slott från medeltiden. Den skulle ha den senaste tekniken. Ja, precis. Föreställ dig att blanda historisk arkitektur med moderna bekvämligheter och innovationer. Det är ett spännande koncept. Det skulle skapa ett unikt boende som hedrar det förflutna samtidigt som det omfamnar framtiden. Absolut. Kombinationen av gammalt och nytt kan leda till en del fantastiska mönster. Jag tror att teknik kan förbättra våra dagliga liv, göra det mer effektiva och njutbara. Ja, och det kan också bevara historiska platser samtidigt som det tillhandahåller nödvändiga uppdateringar. Jag tycker att vi bör utforska några exempel på moderna anpassningar av historiska byggnader. Det låter som en fantastisk idé. Jag skulle älska att se hur kreativitet kan förändra utrymmen. Låt oss forska tillsammans och hitta några inspirerande projekt att dela. Lektion 2. Databeslut. Det är avgörande att vi samlar in mer data för att fatta välgrundade beslut om vårt projekt. Jag håller helt med. Att ha korrekt information hjälper oss att förstå situationen bättre. Ja, och det kommer också att tillåta oss att identifiera potentiella möjligheter och utmaningar framöver. Exakt. Genom att analysera data kan vi skräddarsy våra strategier för att nå våra mål effektivt. Jag tycker att vi bör överväga olika källor för att säkerställa en heltäckande bild av frågan. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att kombinera olika perspektiv leder ofta till bättre insikter. Ja, och det är viktigt att involvera teamet i den här processen för ett samarbete. Absolut. Allas input kan ge värdefulla vinklar som vi kanske inte hade tänkt på. Låt oss arrangera ett möte för att diskutera våra forskningsmetoder och datainsamlingsplaner. Lektion 3. Ta dig tid. Naturligtvis, rusa inte in i någonting. Ta dig tid och analysera allt noggrant. Ja, det är viktigt att ge oss själva utrymme att tänka igenom saker och ting innan vi fattar beslut. Jag håller med. Att rusa kan leda till misstag, och det vill vi undvika till varje pris. Exakt. En grundlig utvärdering hjälper oss att känna oss mer säkra på våra val. Dessutom kan vi ta oss tid att samla in mer information och överväga alla alternativ. Det är så sant. Det är bättre att ha tålamod än att agera impulsivt. Ja, och jag tror att det också handlar om att lita på våra instinkter samtidigt som vi förlitar oss på den data vi samlar in. Absolut. Att balansera intuition med analys är nyckeln till effektivt beslutsfattande. Jag är glad att vi är på samma sida. Detta genomtänkta tillvägagångssätt kommer att löna sig i det långa loppet. Lektion 4. Utforska en ny stad. Om du funderar på att utforska en ny stad, har du några rekommendationer i åtanke? Tja, har du funderat på att åka till den livliga staden känd för sin konst och kultur? Det låter spännande. Jag har hört att det finns många gallerier och museer att besöka. Absolut. Det är ett bra ställe att fördjupa dig i kreativitet och inspiration. Jag älskar tanken på att vandra genom lokala konstdistrikt och upptäcka gömda pärlor. Ja, och glöm inte matscenen. Att prova det lokala köket är ett måste. Definitivt.
Att utforska olika restauranger kan tillföra så mycket till upplevelsen. Exakt. Dessutom har varje stadsdel sin egen unika atmosfär och karaktär. Jag blir glad bara jag tänker på möjligheterna. Låt oss planera detta äventyr snart. Lektion 5. Naturliga underverk. Visste du att det mesta av jordens biologiska mångfald är koncentrerad i en uppsättning av 7 parker i de kanadensiska klippiga bergen? Ja, det är otroligt hur dessa skyddade områden omfattar så många olika ekosystem. Absolut. Varje park erbjuder unika landskap och vilda djur som är helt enkelt hisnande. Jag kan bara föreställa mig skönheten i att vandra genom dessa orörda miljöer. Ja, och chansen att se sällsynta arter i deras naturliga livsmiljöer är verkligen speciell. Jag håller med. Det är en påminnelse om vikten av att bevara och skydda våra naturresurser. Exakt. Att besöka dessa parker kan inspirera oss att uppskatta naturen djupare. Låt oss planera en resa för att utforska en av dessa parker. Det skulle vara en oförglömlig upplevelse. Bra idé. Jag kan inte vänta med att bevittna den fantastiska skönheten i klippiga bergen. Lektion 6. Teaterspänning. När de spelar kommer publiken att klappa när föreställningen är över. Det är ett så givande ögonblick. Ja, och energin i rummet är elektrisk, speciellt när skådespelarna gör sitt bästa. Min kompis är väldigt duktig på att hugga ved, men han har också en passion för skådespeleri. Det är imponerande. Det är underbart att han kan briljera i båda färdigheterna. Ja, han kombinerar ofta sina intressen genom att skapa uppsättningar för lokala teateruppsättningar. Det är ett fantastiskt sätt att slå samman sina hobbyer. Det måste vara tillfredsställande att se hans verk komma till liv. Absolut. Han älskar spänningen i att vara en del av teatergemenskapen. Jag kan se hur det skulle vara ett bra utlopp för kreativitet och uttryck. Låt oss se till att fånga en av hans föreställningar snart. Jag skulle gärna stötta honom. Lektion 7. Bilentusiasm. Det är intressant hur vissa människor tycker om att titta på motorn och andra delar av sina bilar. Ja, bilentusiaster uppskattar ofta detaljerna och hantverket som ingår i varje fordon. Jag tycker att det är fascinerande hur mycket kunskap som går åt till att förstå hur bilar fungerar. Absolut. Vissa människor lägger till och med timmar på att modifiera och anpassa sina fordon. Ja, och att gå på bilmässor är ett bra sätt för dem att visa upp sitt hårda arbete. Jag har hört att dessa händelser är fulla av energi, med människor som delar tips och berättelser. Exakt. Det är en gemenskap där alla delar en gemensam passion för bilar. Jag beundrar deras engagemang. Det tar mycket tid och ansträngning att underhålla en bil. Definitivt. Oavsett om det är för prestanda eller estetik, det finns så mycket att utforska. Lektion 8. Semesteräventyr. Hawaii är den 50:e delstaten i USA, och dess invånare njuter av alla unika aspekter av sin kultur. Ja, det är en så vacker plats, känd för sina fantastiska stränder och livliga traditioner. Absolut. Jag har hört att de lokala festivalerna är en otrolig upplevelse fylld med musik och dans. Definitivt.
Den hawaiianska andan av aloha lyser verkligen igenom i deras gästfrihet. Dessutom är maten där fantastisk, med färska skaldjur och traditionella rätter att prova. Jag kan bara föreställa mig hur gott det måste vara. Jag skulle gärna uppleva det på egen hand. Låt oss göra det till ett mål att besöka Hawaii en dag och fördjupa oss i kulturen. Det låter som en dröm. Vi kan utforska öarna och lära oss om deras historia. Ja. Det skulle vara ett äventyr fyllt av skönhet, smak och oförglömliga upplevelser. Lektion 9. Darwins resa. Beagle och skeppet lämnade England 1831 och gav sig ut på en anmärkningsvärd resa. Ja, den här resan tog Darwin runt i världen och förändrade vetenskapens gång. Jag tycker att det är fascinerande hur hans observationer under resan ledde till banbrytande idéer. Absolut. Hans erfarenheter formade hans teorier om evolution och naturligt urval. Det är otroligt att tänka på hur en resa kan ha en så bestående effekt. Ja, och de olika kulturer och ekosystem han mötte måste ha varit ögonöppnande. Jag kan bara föreställa mig hur mycket han måste ha lärt sig av de olika miljöerna. Definitivt. Att resa öppnar våra sinnen för nya perspektiv och idéer. Låt oss läsa mer om hans resa. Det är en fängslande berättelse om utforskning och upptäckt. Lektion 10. Sjukhustillväxt. Sjukhuset har nu 89 bäddar, vilket är en betydande ökning från tidigare. Det är imponerande. Det visar hur mycket samhället har växt och den ökade efterfrågan på sjukvård. Absolut. Att ha fler sängar innebär att de kan ta emot fler patienter och ge bättre vård. Ja, och det är viktigt för ett sjukhus att expandera när befolkningen ökar. Jag tror att denna tillväxt återspeglar engagemanget för att förbättra sjukvårdstjänsterna i området. Definitivt. Det är betryggande att veta att samhället prioriterar hälsa och välbefinnande. Låt oss hoppas att de fortsätter att utveckla och förbättra sina anläggningar för att möta framtida behov. Jag håller med. Ett välutrustat sjukhus är avgörande för allas hälsa och säkerhet. Jag är glad att se denna positiva förändring. Det är ett steg mot en sundare framtid för alla. Lektion 11. Konversationsnerver. Du vet, ibland känner jag att det kan vara riktigt skrämmande att börja konversationer. Det är förståeligt. Många människor upplever nerver när de träffar nya människor. Exakt. Det känns ofta som en stor press att göra ett bra intryck direkt. Jag förstår det. Men kom ihåg att det handlar om att vara äkta och visa intresse för andra. Det är sant. Jag borde fokusera på att njuta av samtalet snarare än att oroa mig för hur jag stöter på det. Ja. Tänk bara på det som en möjlighet att lära sig om någon ny. Det ska jag ha i åtanke nästa gång. Har du några tips för att bryta isen? Att börja med en enkel fråga om deras intressen kan göra underverk. Bra idé. Det är ett vänligt sätt att engagera sig och låter samtalet flöda naturligt. Lektion 12. Gymfaciliteter. Okej, jag ska ha det i åtanke när jag planerar mina gympass. Finns det duschar på gymmet?
Ja, det finns duschar tillgängliga, vilket är väldigt bekvämt för efter träning. Det är jättebra. Det betyder att jag kan fräscha upp mig innan jag går någon annanstans efteråt. Absolut. Det gör det enkelt att passa in i ett träningspass utan att behöva oroa dig för tidsbrist. Det uppskattar jag. Att ha dessa faciliteter tillgängliga förbättrar verkligen gymupplevelsen. Helt klart. Det är alltid trevligt att ha möjlighet att städa upp efter ett bra svettpass. Rätt. Det uppmuntrar mig definitivt att gå oftare. Exakt. Att veta att du kan duscha efteråt kan göra stor skillnad. Jag ser fram emot att testa. Lektion 13. Jordans resa. Visste du att Jordan föddes 1963? Ja, och han var en av 3 söner till en företagsledare, vilket är intressant. Rätt. Han gick på North Carolina University, och det var där han verkligen började glänsa. Det är fascinerande hur de första åren formade hans framtida framgång i basket. Absolut. Hans universitetserfarenheter var avgörande för att utveckla hans färdigheter och arbetsmoral. Och det är otroligt att tänka på hur långt han har kommit sedan dess. Ja, han blev verkligen en ikon inom sport och inspirerade otaliga unga idrottare. Jag beundrar hur han balanserar berömmelse med ödmjukhet och alltid ger tillbaka till samhället. Det är det som gör honom till en så anmärkningsvärd figur i sporthistorien. Lektion 14. Projektledning. Jag har dykt in i projektledning på sistone, och det är ett ganska upplysande område. Det är fascinerande. Vilka aspekter har du tyckt vara mest intressanta hittills? Jag älskar att lära mig hur man effektivt hanterar resurser och tidslinjer för att uppnå mål. Det är avgörande. Effektiv projektledning kan göra eller bryta ett projekts framgång. Exakt. Jag har också studerat olika metoder som agil och waterfall. Det är definitivt populära metoder. Var och en har sina egna styrkor beroende på projekt. Ja. Att förstå när man ska tillämpa varje metod är nyckeln till att bli en framgångsrik projektledare. Jag håller med. Har du hittat några särskilda verktyg som hjälper till med projektledning? Jag har undersökt programvarualternativ som hjälper till att spåra framsteg och samarbete. Lektion 15. Rolig mat. Du vet, vissa livsmedel är inte nödvändigtvis en del av en näringsrik kost, men de är verkligen roliga att äta. Det är sant. Ibland är det skönt att ägna sig åt dessa guilty pleasures utan att må dåligt. Exakt. Mat som sockervadd och nachos väcker barndomsminnen. Ja. De har ett sätt att göra alla evenemang mer festliga och trevliga. Det är bra att unna sig själv ibland, så länge det är med måtta. Absolut. Livet handlar om balans och att njuta av de små sakerna. Har du någon rolig favoritmat som du inte kan motstå? Jag älskar popcorn på bio. Det är bara inte samma sak utan det. Jag håller helt med. Det bidrar till hela upplevelsen, eller hur? Lektion 16.
Justera inställningar. Visst, det är ganska enkelt att justera inställningarna på den här enheten när du väl får kläm på det. Verkligen. Hur gör man det? Du kan trycka på upp- eller nedpilarna för att enkelt justera volymen eller ljusstyrkan. Det låter okomplicerat. Det är trevligt när tekniken är användarvänlig. Ja. Jag uppskattar när enheter är intuitiva och inte kräver en manual för att använda. Exakt. Det gör allt smidigare och roligare att använda. Och om du någon gång behöver hjälp, fråga bara. Jag visar dig gärna fler funktioner. Tack. Jag älskar att lära mig nya saker, speciellt när de gör livet lättare. Låt oss dyka in i det tillsammans. Det ska bli kul. Lektion 17. Natursköna rutter. Ja, jag har tagit den vägen förut. Det är en vacker stig med fantastisk utsikt. Det låter otroligt. När planerar du att åka igen? Jag funderar på att åka i helgen om vädret tillåter. Perfekt timing. Det skulle vara ett bra sätt att njuta av utomhus. Absolut. Landskapet är bara hisnande, särskilt under solnedgången. Jag kan bara föreställa mig. Det måste vara en så lugn upplevelse. Det är det verkligen. Att ta den vägen hjälper mig alltid att varva ner och uppskatta naturen. Jag vill gärna vara med dig någon gång. Att uppleva det tillsammans skulle vara fantastiskt. Definitivt. Låt oss planera en resa snart så att du kan se den själv. Lektion 18. 4 passioner. Att hitta ett sätt att fira våra passioner är så viktigt. Tycker du inte? Ja, det är det verkligen. Det ger glädje och tillfredsställelse till våra liv. Låt oss få det att hända snart. Det är alltid uppfriskande att ägna sig åt det vi älskar. Absolut. Oavsett om det är konst, musik eller vilken hobby som helst, kan det vara så givande att fördjupa oss. Jag håller med. Det hjälper oss att uttrycka oss och få kontakt med andra som delar våra intressen. Ja. Låt oss brainstorma några idéer om hur vi kan fira våra passioner tillsammans. Det låter som en plan. Jag ser fram emot att utforska nya aktiviteter med dig. Jag också. Låt oss göra det till en minnesvärd upplevelse fylld med kreativitet och roligt. Jag kan inte vänta. Det är alltid bättre när vi delar våra passioner. Lektion 19. Transportval. Vissa platser är helt enkelt för långt borta för att cykla till. Du kanske måste köra i en bil. Det är sant. Även om cykling är bra för korta sträckor, ibland är en bil bara mer praktisk. Exakt. Det handlar om att hitta rätt balans mellan bekvämlighet och hållbarhet. Jag håller med. Och när du reser längre sträckor är det vanligtvis det mest effektiva alternativet. Ja. Dessutom tillåter det oss att utforska områden som annars är otillgängliga med cykel. Absolut. Roadtrips kan vara ett roligt sätt att se nya platser och njuta av resan. Jag älskar friheten att köra bil. Det öppnar så många möjligheter till äventyr.
Exakt. Låt oss planera en roadtrip snart. Det skulle vara ett bra sätt att skapa minnen tillsammans. Jag är med. Att utforska nya platser med bil låter som ett spännande äventyr. Lektion 20. Kulturell utforskning. Jag har känt ett behov av att pressa mig själv ur min komfortzon och uppleva nya kulturer på mina egna villkor. Det är ett fantastiskt mål. Att resa kan verkligen vidga ditt perspektiv och hjälpa dig att växa. Exakt. Jag vill fördjupa mig i olika traditioner och träffa nya människor på vägen. Det är en så givande upplevelse att lära sig om hur andra lever och tänker. Jag håller med. Jag tror att det kommer att utmana mig på sätt jag aldrig har föreställt mig. Och att kliva utanför din komfortzon är där verklig tillväxt sker, eller hur? Absolut. Jag vill omfamna det okända och se vilka äventyr som väntar. Det är andan. Har du några specifika platser i åtanke som du skulle vilja besöka? Ja, jag funderar på att resa till Sydostasien. Jag har hört att kulturerna där är levande och mångfaldiga. Lektion 21. Vänliga ansikten. Jag tycker att tills jag hittar ett vänligt leende ansikte i en folkmassa, känner jag mig ofta lite vilsen. Det är intressant. Att fokusera på en person kan verkligen hjälpa till att lindra dessa känslor av ångest. Ja, jag brukar välja någon som verkar välkomnande och jag låtsas att de är mitt ankare. Det är ett bra sätt att jorda dig själv i okända situationer, eller hur? Exakt. Det får mig att känna mig mer uppkopplad och mindre isolerad. Dessutom kan det öppna möjligheter för samtal och nya vänskaper. Ja, och ibland visar sig det där vänliga ansiktet vara någon med en fascinerande historia. Definitivt. Du vet aldrig vem du kan träffa bara genom att nå ut. Jag tycker att det är ett underbart tänkesätt att ha när man utforskar nya platser. Lektion 22. Söka råd. När det kommer till karriärbeslut tycker jag att råd från proffs eller alumner är ovärderliga. Absolut. Att lära av dem som har gått vägen före oss kan ge fantastiska insikter. Jag vill inte missa några tillfällen att samla information som kan hjälpa mig att lyckas. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att nätverka och söka mentorskap kan öppna många dörrar. Jag håller med. Att höra olika perspektiv kan hjälpa till att klargöra mina egna mål. Ja, och det är betryggande att veta att andra har ställts inför liknande utmaningar. Exakt. Deras erfarenheter kan vägleda oss och hindra oss från att göra samma misstag. Allt handlar om att lära och växa, eller hur? Ja. Jag är glad att nå ut och få kontakt med fler människor inom mitt område. Lektion 23. Hälsoresa. Jag tycker att det är fantastiskt att vi kan utvecklas och bli friskare tillsammans på denna resa. Absolut. Att stödja varandra gör processen så mycket roligare och effektivare. Jag är glad att vi kan gå in på den här vägen som ett team. Det känns mindre skrämmande så. Ja. Vi kan motivera varandra och fira våra milstolpar på vägen. Exakt.
Att ha en träningskompis kan göra en enorm skillnad för att förbli engagerad. Och det är kul att testa nya recept och aktiviteter tillsammans också. Jag kunde inte hålla med mer. Det förvandlar ett personligt mål till ett gemensamt äventyr. Dessutom kan vi lära av varandras styrkor och svagheter. Det är det fina med lagarbete. Det förstärker våra individuella ansträngningar. Lektion 24. Fängelseförhållanden. Det är svårt att föreställa sig att de dömda tekniskt sett var under en dödsdom. Ja, det var en dyster verklighet och det fanns lite oro för att göra den bekväma överhuvudtaget. Villkoren måste ha varit hårda, vilket speglar strängheten i deras straff. Exakt. Det är en stark påminnelse om hur rättssystemen kan variera kraftigt över hela världen. Och det väcker etiska frågor om hur vi behandlar individer, även de som har begått brott. Absolut. Alla förtjänar en viss grad av mänsklighet, oavsett deras handlingar. Det är ett viktigt ämne att diskutera. Det kan väcka samtal om reformer och medkänsla. Ja, och att förstå dessa frågor kan leda till mer välgrundade åsikter om rättvisa. Jag tror att det är avgörande för samhället att reflektera över dessa frågor. Lektion 25. Att lära sig nya färdigheter. Jag tyckte att det var lite utmanande, men jag gillade verkligen att lära mig något nytt nyligen. Det är fantastiskt att höra. Att kliva ur din komfortzon ger ofta oväntade belöningar. Ja, det fick mig att tänka annorlunda och anpassa mig till nya situationer. Det är fantastiskt hur mycket vi kan växa genom utmaningar, eller hur? Absolut. Jag insåg att kamp ofta leder till personlig utveckling. Och tillfredsställelsen av att bemästra en ny färdighet är så tillfredsställande. Jag kunde inte hålla med mer. Det är som att låsa upp en ny nivå i ett spel. Exakt. Vad har du lärt dig, om du inte har något emot att jag frågar? Jag gick en matlagningskurs, och det var både roligt och upplysande. Lektion 26. Utforska Europa. Trots Hans upptagna affärer fann han fortfarande tid att turnera i England och Europa regelbundet. Det är imponerande. Att balansera arbete och fritid är viktigt för det övergripande välmåendet. Exakt. Att resa låter honom ladda om och få nya perspektiv. Det måste vara inspirerande att se olika kulturer och landskap på egen hand. Definitivt. Varje resa berikar sannolikt hans förståelse av världen. Dessutom kan han ta tillbaka unika upplevelser till sitt arbete och personliga liv. Ja, det handlar om att skapa en väl avrundad livsstil, eller hur? Absolut. Resor kan vara en källa till kreativitet och motivation. Jag hoppas kunna anamma det tänkesättet och prioritera resor i mitt eget liv. Lektion 27. Task management. Jag delar upp uppgifter i små steg för att göra det mer hanterbara. Det hjälper mig att hålla ordning. Det är en smart strategi. Det kan få även de största projekten att kännas mindre överväldigande. Exakt. När jag ser en uppgift som en serie mindre handlingar känns det genomförbart. Och det låter dig fira varje liten seger på vägen.
Ja. Den känslan av prestation håller mig motiverad att fortsätta. Det är också lättare att spåra dina framsteg när du har tydliga, definierade steg. Absolut. Jag känner mig mindre stressad av att veta att jag kan ta itu med en bit i taget. Och det uppmuntrar dig att hålla fokus och undvika distraktioner. Det är sant. Jag tror att jag kommer att hålla fast vid den här metoden för framtida projekt. Lektion 28. Telefonetikett. Jag tror att det är bäst att inkludera den informationen i din hälsning när du svarar i telefon. Absolut. Det sätter en vänlig ton och gör konversationen smidigare. Dessutom hjälper det den som ringer att känna sig välkomnad och uppskattad redan från början. Exakt. Och det är artigt att bekräfta den som ringer direkt. Jag anser också att du inte ska använda röstbrevlådan som ett sätt att undvika att svara i telefon. Ja, vissa förlitar sig för mycket på röstbrevlådan och går miste om interaktioner i realtid. Det är sant. Ibland kan en live-konversation lösa problem mycket snabbare. Och det visar att du värdesätter personens tid och ansträngning för att nå ut. Definitivt. Bra telefonetikett räcker långt för att bygga starka relationer. Lektion 29. Jordbävningsmotståndskraft. Det är anmärkningsvärt hur Japan har utvecklat sin infrastruktur för att motstå kraftiga jordbävningar, särskilt med tanke på deras historia av seismisk aktivitet. Absolut. I början av 2000-talet stod landet inför flera stora jordbävningar som testade deras beredskap. Ja, och de innovativa ingenjörsteknikerna de använde har verkligen gjort skillnad när det gäller att skydda liv och egendom. Det är fascinerande att se hur byggnader är designade för att absorbera stötar och svaja utan att kollapsa. Exakt. Användningen av flexibla material och djupa fundament är avgörande i jordbävningsutsatta områden. Jag beundrar hur folket i Japan har anpassat sig till att leva med detta naturliga hot. Det visar motståndskraft och beslutsamhet. Helt klart. Deras engagemang för säkerhet och katastrofberedskap är verkligen inspirerande. Det är det verkligen. De genomför också regelbundna övningar för att säkerställa att alla vet vad de ska göra i händelse av en nödsituation. Ja, samhällsengagemang i katastrofberedskap ökar den övergripande säkerheten, vilket gör det till ett delat ansvar. Lektion 30. Hitta tågstationen. Ursäkta mig, vet du hur jag kan ta mig till tågstationen härifrån? Ja, det är ganska enkelt. Ta först vänster vid nästa korsning. Jag förstår. Och vad ska jag göra då? Efter det, gå rakt 2 kvarter och du ser stationen på höger sida. Det låter lätt nog. Är det långt härifrån? Inte alls. Det är bara en kort promenad, så du bör nå den på nolltid. Perfekt. Jag uppskattar din hjälp. Jag vill vara säker på att jag hinner med tåget i tid. Inga problem. Det är alltid bra att dubbelkolla vägbeskrivningar, särskilt i en ny stad. Exakt. Jag frågar hellre än att gå vilse. Tack för din vänlighet.